Sen så när jag går förbi så har jag bara, släpp mig, vad håller du på med? Nej. Jo, så att då är det ett fyllo. God morgon! Nu sitter jag här och håller på att kolla upp smoothie-recept. För att jag och Konrad har pratat om det ett tag. Vi ska börja träna, vi ska bli mer hälsosamma, vilket Konrad är mycket bättre än mig på. Så vi tänkte börja göra smoothies varje morgon. Och jag är helt ny på det. Eller alltså, jag brukar inte äta mycket smoothies. Så att jag kollar på, vad är det, Icas hemsida här. Och allting som finns. Det finns hallonsmoothies, smoothies med mangos, citronsmak, you name it. Har ni några favoritsmoothies så skriv jättegärna en kommentar. Och redan nu, gilla och subscribe om ni inte redan gör det, för jag är jätteglad. Jag tror i alla fall att jag kommer att välja en jordgubbssmoothie den här gången. Kanske med lite citron. För jag tycker jordgubb och citron, det är två smaker som passar väldigt bra. Mina favoritfrukter är, skulle jag säga, jordgubb. Jag älskar också avokadon, det är nog ingen frukt. Vindruvor, kiwi kan vara gott så länge det inte är för mycket. Lite syrliga frukter, helt rent generellt. Jag gillar däremot inte banan. Jag vet inte varför, alltså jag har aldrig någonsin varit ett stort fan av banan. Jag kan äta en banan, men inte, helst inte i mat. Samma sak med ananas. Så någonting med jordgubb och blåbär kanske. Eller citron. Ja, jag vet inte riktigt. Jag kommer få experimentera jättemycket de kommande dagarna. Kolla vad vi har fått på besök. Tja, Dexter. Det här är Dexter allihopa. Det här är Emmas andra hund. Han är jättelugn. Kasper här. Han är nöjd. Han får träffa sin kompis. Så att jag har så här hundmys i sängen här nu. High five. Så jag känner mig lite vilsen. Det är första gången jag går ut med två hundar. Alltså det känns som att de drar mig mer än vad jag drar om. Alltså. Okej, just nu är vi på väg till vadå, älskling? Vi är på väg till en hundgård där hundarna ska springa av sig. Jag har inte träffat Dexter på så länge, så att jag är jätteglad. Det är typ gott, alltså det är typ 3 månader, eller vad är det? Alltså det är typ någonting sånt, känns det som. Eller mer. Han bor hos min bästa kompis Thomas i Göteborg just nu, där jag brukar bo. Men vi har en sån liten lägenhet här, så känner jag inte att han borde vara här. Men nu är han alltså på och vi ska gå till hundgården. Och han är greyhound, bland annat med Podenco. Så ja, de älskar att springa, de är väldigt, väldigt snabba hundar. Och de används i lopp och de tävlar med dem och sådär, så... Han ska få springa av sig nu, det är det som är tanken. Ja. Alltså vi kör ut i gymmet sen då. Ut i gymmet? Ja. Nu ska vi in här på hundgården. Och det är en massa andra hundar här. Så det ska bli kul att se hur de här två reagerar. Det är en sån här jättestor grå hund här inne. Jävlar vad stor den är. Ja. Ska vi gå in med er? Kasper. Så han är lite, han håller sig nog lite borta från de andra hundarna tror jag, för att han har lite ont i ryggen, så därför så blir det svårare för honom liksom att säga ifrån. Älskling, vad ska du göra här? Jag ska hänga mig lite. Jag måste bara bevisa för mig själv att jag inte tappade allting. Jag ska göra 3 stycken. Det är ett jävligt lort. 3 vad? Jag vet inte vad det är, push-ups eller vad det heter. Jaha. Okej. Okay. Ja, så jag skulle inte ens kunna göra en om jag ska inte ärlig. Vi ser om han kan. Jävlar. Är det tunga vad jag trodde? Jävlar. Det där var ju faktiskt halva typ, eller? Nej, alltså, det där var hela. Det var hela? Det var hela. Okej, okay, alltså vad är det vi har sagt? Vi ska gå till gymmet. Åh, herregud. Jag är jättesvår. Hur många kunde du göra förut? Lätt. 10-20. Va? Så jag har förstört dig. Ja. Jag skäms. Tjata på oss, okej, okay, i kommentarerna om att vi ska börja träna. Det är viktigt. Alltså han var inte nöjd. Upp med dig! Det finns inte alltså, det finns inte. Herregud alltså. Det finns inte. Du kan inte? Nej, alltså, det går inte. Shit alltså, det här är illa. Det här är illa. Får du panik nu? Jag får panik. Jag måste gå till gymmet ikväll. Nej! Jag måste gå till gymmet ikväll. På riktigt? Ja. Skojar du över? Nej, jag måste gå dit ikväll. Det här går inte. Så du har gått från 20 till 0? Ja! Ruller. Vad pinsamt, hon såg precis att jag inte klöda av och göra en enda chin-up.
framför mina fans. Jag visste vem det var också. Herregud. Okej, gymmet kör allihopa. Okej, just den här platsen här händer det med en rätt sjuk grej faktiskt. Ja. Jag kom gående typ där bortifrån. Och så här. Och så satt det en man här i rullstol. Det kanske till och med är han som sitter där borta. Jag vet inte se honom. Det var en snubbe som gick bakom honom så här. Ja. Och jag tänkte så här, att det är hans vårdare eller du vet. Så här, släkting eller alltså bara, de hörde ihop varandra. Ja. Liksom. Sen så när jag går förbi så har jag bara, släpp mig, vad håller du på med? Nej. Jo. Så att då är det ett fyllo som har kört omkring en man utan ben. Nej. Så han har tagit hans, alltså bara hijackat den här snubben. Och jag bara, vad fan håller du på med när jag börjar fatta det här? För jag börjar prata med han. Istället han bara, jag känner inte honom. Nej. Jo. Det är helt sjukt. Så sjukt. Och jag bara sa till, du får dra här. Jag blev så jävla arg. Så jag bara svor jättemycket åt den här människan och bara sa, du får dra åt helvete. Men vad sa fyllot då? Alltså, nej, men han bara, nej. Hur reagerar han till som att det var okej? Och nej, men han bara, jag känner den här killen. Han försökte spela på det kortet liksom. Ja. Bara, han är mycket roligare med mig. Alltså, så det var, sa han, ja. Han var mycket roligare? Ja. Åh gud, jag hade jag tålat. Så jag blev svinarg alltså. Och det roliga var, vi hade precis spelat in så här när vi, det här scareprank med pandan. Så jag hade massa så här vapen med mig. Så jag hade så här spikklubba i påsen. Jag bara, kanske måste använda den här. Jag blev så jävla arg alltså. Ja, det hade ju skapat hända. Det är ju bra att ni gjorde det i alla fall. Hör shit alltså. Det var så jävla... Kom där från Stockholm Panda. Misshandlar. Spikklubbar. Nu ska vi spela in en liten smuttevideo. Ska bli gott. Var du så fundersam? Ja, jag gillar inte smoothiesinklar, men det måste ju finnas smoothies som jag gillar. Alltså. Ja, det tror jag. Och där är de klara och uppdruckna till och med. Mm-mm, absolut. Eller, ja. Vi kommer inte säga så mycket hur de smakar, tänker jag, utan det får ni säga i videon. Ja, precis. Det kommer få bli en överraskning. Mm-hmm. Tyckte ni om den här vloggen? Glöm inte att gilla, subscriba och kommentera. Det gör oss jätteglada. Hoppar som ett sms på vår mobil varje gång vi får en kommentar. Så syns vi snart igen allihopa. Puss på er. Ha det bra.